Hej och välkomna till Börshandeln vecka 27. Det första halvåret 2023 har gått och det är dags för Börshandeln att sammanfatta de gångna 6 månaderna inom life science. Vi ska titta på de 5 sämsta aktierna men framförallt på de 5 bästa. Först Martin, så skulle jag vilja ha en kommentar på det allmänna börsklimatet 2023. Ja, det har ju varit fortsatt tufft. 2022 var ett svårt år och det har egentligen börjat tufft också för life science-sektorn, ska man säga. Av de cirka 240 aktierna som finns på de svenska listorna så är det bara cirka 60 som visar positiv avkastning under första halvåret. Och om man tittar på de 5 som har gått sämst så har de en sak gemensamt. Ja, de har varit ute och tagit in kapital, vilket inte är ovanligt för den här typen av bolag i och för sig. Men det har ju lett till rabatter, utspädning och lägre kurser som en följd. Och viljan att delta har inte varit särskilt stor hos investerarna. Ja, det är det som har varit grundproblemet här, att riskviljan för den här sektorn har ju varit låg. Och det har gjort att garanterna har blivit dyrare och som sagt teknisk graderna har också varit låga. Och de 5 bolag som har drabbats hårdast av det tuffa börsklimatet är alltså, och vi börjar på plats nummer 5 och går uppåt, jag ska läsa innantill så att det blir rätt. Det är Rightelligence, Quiapeg, Amniotics, Immunovia och alla sämst har det gått för Qlife Holding som har gått minus 98% under året. Men man ska ju komma ihåg att läkemedelsutveckling är en lång process och i det stora hela så är 6 månader ingenting i det här perspektivet, så att det här kan ju ändra sig. Ja, alltså, man kan ju ta ett färskt exempel med Isofol Medical som under förra året misslyckades i sin fas 3-studie. De utvecklar ju en behandling för tjock- och ändtarmscancer. Men deras kandidat misslyckades i fas 3. Bolaget var i stort sett klart för likvidation under hösten. Men sen under våren så har man fortsatt analysera datan från den här studien och alldeles nyligen så har man kommit fram till att det finns en möjlighet att kunna göra någonting med den här kandidaten. Och det har tänt hoppet. Så senaste veckan har aktien gått upp en 30-40% någonting. Så man kan alltså gå från förlorare till vinnare i den här branschen ganska snabbt. Men vi ska titta nu på vinnarna under 2023 hittills. Vi börjar med plats nummer 5. Det är vaccinbolaget Sikkom upp runt 130%. Vad har hänt i Sikkom det här året? Ja, om man backar ett år så tog de in en ny vd. Angine kom in under våren 2022. Bolaget har också lagt in om sin strategi. Och det som har hänt är att de har exekverat på sin nya plan. Och det är det som har fått marknaden att prisa upp aktien. Ett steg upp på listan nummer 4. Där hittar vi Lipido upp runt 136% här i året. Och det här är ju lite av ett exempel på ett bolag som har kommit tillbaka. Under 2022 så misslyckades man i en fas 3-studie med sin ledande kandidat mot psoriasis. Men i år så har aktien kommit tillbaka. Precis, de kunde inte se någon bättre effekt än den ledande behandlingen för sin kandidat AKP-02. Men sen har bolaget optimerat formuleringen av kandidaten och meddelade under våren att man ser en möjlighet att kunna göra en ny fas 3-studie nästa år. Och det är det som har tänt marknadens förhoppningar. Vi har tagit oss till mittpunkten på listan. Där hittar vi på plats nummer 3, Phase Holographic Imaging, upp hela 146%. Och Martin, här har det ju hänt lite grejer i bolaget. Ja, men de har också bytt ledning. Patrik Eschwist har kommit in som vd. De har gett sig in på ett nytt affärsområde. Deras Holomonitor, som instrumentet heter, visar sig vara väl lämpat för inom regenerativ medicin. Och det är också så att de har fått en ny storägare i bolaget. Ja, schweiziska Altium, vilket ju marknaden reagerade på väldigt positivt när den nyheten kom. Precis, och det visar också att resten av aktieägarna ser att det finns andra stora aktörer som också tror på caset. På plats nummer 2 hittar vi Saniona upp 150%. Och Martin, det här är ju ett exempel på ett comebackbolag även här. De hade ett ganska besvärligt 2022. Det kan man minst sagt säga. De bytte ledning detta bolag också från den USA
baserade ledningen tillbaka till Danmark och nytt fokus på sin breda pipeline som är baserad på jordkanaler. Men det är inte så att det har kommit någon speciell nyhet, eller hur? Utan det man väntar på är väl ett slutgiltigt godkännande i Mexiko för det här fetmaläkemedlet? Det stämmer. Tidigare i våras fick man ju etiskt godkännande för tesafensin. Men sen det slutgiltiga godkännandet, det har man inte fått och man vet inte riktigt när det kan komma. Men det som man ser i kursen är i alla fall att marknaden förväntar sig att beskedet ska komma i år. Och då har vi nått plats nummer ett, 2023 års vinnare hittills. Där hittar vi som solklar etta ProLight Diagnostics upp 167%. Varför? Ja, det här bolaget sysslar med point of care-tester, alltså patientnära tester som är utanför sjukhus och laboratorier. I juni så fick deras dotterbolag Cyrus Diagnostics. Precis. De fick proof of performance, alltså ett hjärtinfarkt-test. Och det väckte marknadens förväntningar. Med det har vi alltså sammanfattat första halvåret 2023. Men börsen tar ju inte semester och det gör inte börsronden heller. Utan vi kommer tillbaka med några specialavsnitt under sommaren. Fram till dess, glöm inte att gilla programmet, följ oss på YouTube och slå absolut på aviseringar så att ni inte missar våra specialavsnitt.